Så, hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny unboxing. Nu var det ett tag sedan, men nu kommer det bli flera videos på raken. Och bland annat ganska mycket dvärgar. Och dvärgar är ju gamla trotjänare till mig. Jag tycker väldigt mycket om dvärgestetiken. Jag tycker om väldigt mycket annan SPG-estetik också, tolken. Så nu ska jag faktiskt göra en unboxing av Casa Guard. Och de här har ju funnits med brutalt länge. Men jag ska också ta chansen att prata lite grann om profiler och så. Så här blir en unboxing slash review. För det här är ett gäng dvärgar där profilen har åldrats med stil. Vi tar och börjar med att titta på figurerna först. Oh, jag har inte öppnat det. Det finns ju olika Casa Guard. Det här är Casa Guard 1. Det är också Casa Guard 2. Olika påser. De här innehåller 3 påser. Så fastnar den i mattan. Så då tar vi oss en titt. Kunde jag använda den här kanske? Så ser den ut. Det här är metall fortfarande, vilket uppskattas naturligtvis. En härlig känsla i flyttande på spelplanen, men också att de är ganska tåliga, svåra att konvertera. Men det är ju inga bubblor och sånt. Det är fina detaljer. Och den karaktäristiska kantiga yxorna. Det är 3 påser här. Och det finns ju faktiskt fler påser för just Casa Guard. Och vad är det då så speciellt med Casa Guard? Det är ju en elitstycke naturligtvis. Den går precis som alla dvärgar, 5 inch. Sen har de Fight 4. Det har de ju alltid haft. Men det gör också att de är lite bättre än vanliga män som ligger på Fight 3. Men de kan möta upp Urukaier till exempel på ett bra sätt. Styrka 4. Och det är här det blir intressant. Att de också har defense 7. Det gör att de blir lite tuffare ändå. En attack, ett wound och 4 courage. Inte så mycket att prata om det. Sen har de bodyguard rule. Det här är superbra. För det gör också att så länge den hjälten de har valt ut, eller den hjälten med högst tier som det är nu, så det var lite skägg på en dvärg, lite djupt skägg senare, gör ju att de är kvar. Och de behöver inte ta några courage-slag. Och det här är superbra faktiskt. Så det här är en av mina favoritvärgar. Sen kan de inte kilda, och med de nya reglerna så har de faktiskt 2-handade vapen. Så att de har inte 2.5 axe. Men däremot så har de en vanlig yxa här. Vilket innebär att man kan säga att om de använder den här yxan, i vanliga fall. Det står i deras profil också. Vilket gör att de kan hugga som förut. Men det kan också gå two-handed. Och det är lite speciellt också att om man använder Durin så kan man, jag tror man kan för någon poäng extra, göra att de kan gå two-handed utan att få minus på dual roll. Och då blir de ännu mer intressanta. Jag brukar oftast inte spela med Durin, i alla fall inte på lägre poäng. Men det här gör ju att de får plus 1 to bunda helt också. Vilket gör att deras redan bra styrka gör dem ännu bättre helt enkelt. De här dvärgarna ska jag måla upp. Jag ska spela en kampanj Middle Earth in Flames som anordnas av Karl Hagberg. Det är därför jag har
ökat på mina styrkor. Så imorgon så ska de här vara klara. Så jag ska gräva vidare med det. Så ni får ha det bra och kolla in nästa video. Om ni tyckte det här var hjälpsamt på något vis, så, eller har några kommentarer, så skriv det. Kommentarerna nedanför. Ja, så hörs vi nästa gång. Sköt om er.